Hans första tävlingsrätt som en krabbinbakad helleflundra med krabbfritters, havtonsinkokt morot, en chokrutt på fänkål, kålrabbidumplings med yoghurt under kryddflan och en currypudrad kikärtsgrädde, grillat krabbsmör och sen en currysås apar. Han använde, jag tror att han använde en vanlig curry, om ni säger så. En indisk curry. Inte thai curry, utan en garam masala. Det blir spännande att smaka den curryn. Och det, Daniel har gått från fänkålspollen till curry.